Jag vill ta mig över ån, men den är för bred. Jag kanske kan få skjuts med sköldpadda. För att komma vidare måste du över ån. Kanske kan en sköldpadda skjutsa dig härifrån. En bokstav står på vart och ett av sköldpaddornas skal. Vad börjar det här ordet på? Kom och gör ditt val. Klicka på den bokstav som kommer först i ordet. Strumpa. Den här bokstaven låter så här. S. Det var rätt ljud för den bokstaven. Nu kan du åka. Så där. Nu kan jag ta mig över ån. Hej Mimmi, vad glad jag är att du är här. Kan du hjälpa mig? Ja visst, vad vill du ha hjälp med? Palle Pigsvin har slängt en massa skräp i sjön. Jag måste städa innan kanottävlingarna börjar. Vill du hjälpa mig? Ja det är klart, men jag letar efter campingsaker också. Jag kan hjälpa dig att leta. Vi kan jobba tillsammans. Okej. Bra, följ med mig. Jag gillar biblioteket. Välkommen till biblioteket. Lägerdeltagarna behöver flera sagor att läsa runt lägerelden. Kan du hjälpa till att skriva en saga? Ser du boken som ligger på bordet? Om du klickar på den kan du börja göra en saga. När du är färdig klickar du på larven. Sedan lägger jag din bok där borta på hyllan. Okej, då gör vi en berättelse. Välj din favoritfigur. Kalle Kunskap. En dag gick Kalle Kunskap till en bondgård, en sjö, en park, en skog. En skog. På himlen såg han solen, ett moln, en regnbåge, en regnbåge. I skogen såg Kalle Kunskap en hjort, en ekorre, en räv, en hjort. Kalle Kunskap bestämde sig för att gå på fjärilsjakt, leka i viken, lukta på blommorna, lukta på blommorna. En dag gick Kalle Kunskap till en skog. På himlen såg han en regnbåge. I skogen såg Kalle Kunskap en hjort. Kalle Kunskap bestämde sig för att lukta på blommorna. Wow, vilken bra berättelse. Jag lägger den här på hyllan. Om du vill göra en berättelse till, klicka dig på boken som ligger på bordet. Om du vill läsa en av dina färdiga berättelser istället, klicka dig på hyllan. Jag ska hjälpa Kalle att städa bort skräpet i sjön. Lyssning! Bussen har kommit ut på vägen igen och kör hitåt. Titta vilken röra Palle har ställt till med. Om det hjälper mig att städa upp skräpet så lägger jag det i återvinningslådorna på andra sidan sjön. Visst, det är kul att hjälpa till. Sen berättar jag för dig vilket skräp du ska ta upp. Klicka på skräpet så att det flyttas till Kalles båt. När du har rätt antal klickar på hoven så hovar Kalle upp allt i båten. Jag är klar, Mimmi. Leta reda på 2 kartonger. En, 2. Bra jobbat. Leta reda på 5 flaskor. En, 2, 3,
4, 5. Hurra, du hittade rätt tal. Leta reda på 3 kartonger. 1, 2, 3. Hurra, du hittade rätt tal. Tack. Bra gjort. Se vad mycket skräp vi har samlat ihop. Det är så lätt att sortera skräpet i återvinningslådorna. Visst, vilken häftig flotte du har. Tack. Och om du klickar på listan så ser du att flotten har blivit färglagd. Jag behöver paddla till flotten. Vi kan säkert leta upp ett par åt dig. Bra jobbat. Här är paddlarna till flotten. Tack. Vad bra. Du har en flytväst. Tack. Det behöver man på alla flottar. Hej Goffer. Vad snällt att du bär mina flottillbehör till lägret. Fjäderflyg till er tjänst. Den här gången ska vi samla ihop skräphögar. Jag säger en siffra och då klickar du på alla de skräphögar som innehåller så många saker. Om jag till exempel säger plocka upp alla högar med 3 flaskor i, så klickar du på alla högar som det är 3 flaskor i. Jag är klar, Mimmi. Hitta alla högar med 4 flaskor. Hurra! Du hittade rätt tal. Hitta alla högar med 4 kartonger. Hurra! Du hittade rätt tal. Hitta alla högar med 2 flaskor. Hurra! Du hittade rätt tal. Hitta alla högar med 2 flaskor. Bravo! Du fick med dig alltihop. Hitta alla högar med 3 kartonger. Bravo! Du fick med dig alltihop. Tack. Bra gjort. Se vad mycket skräp vi har samlat ihop. Det är så lätt att sortera skräpet i återvinningslådorna. Wow, vilka snygga regnkläder. Jepp, nu slipper jag bli blöt. Titta Mimmi, du har en baddräkt. Den passar nog någon av kamparna. Toppen, den kommer jag behöva. Hej Goffer, vad snällt att du tar grejerna till lägret. Fjäderflyg i flight 101, klart för avgång. Vi måste hitta skräphögar med rätt antal i. Men den här gången finns det 2 sorters skräp i högarna. Klicka på skräpet så att det flyttas till Kalles båt. När du har rätt antal klickar du på hoven. Så hovar Kalle upp allt i båten. Jag är klar, Mimmi. Hitta alla högar med 5. Bra jobbat. Hitta alla högar med 4. Bravo, du fick med dig alltihop. Hitta alla högar med 2. Hurra, du hittade rätt tal. Hitta alla högar med 2. Hurra,
Du hittade rätt tal. Hitta alla högar med 3. Titta igen. Det finns fler högar med 3 i sjön. Vi måste samla ihop alla. Hurra! Du hittade rätt tal. Tack. Bra gjort. Se vad mycket skräp vi har samlat ihop. Det är så lätt att sortera skräpet i återvinningslådorna. Där är den ju! Min sångbok! Den har jag letat efter. Åh nej! Men hon kommer i alla fall inte att hitta allihop. Hitta alla högar med 4. Bra jobbat! Vi börjar med att sätta på dig simglasögon. Tack! Heja! Nu har du snorkel och simglasögon. Tack, Kalle! Nu kan jag ta en snorkeltur efter tävlingen imorgon. Wow! Du simmar säkert jättefort med de där simfötterna. Häftigt! Jag är nästan klar att dyka i. Hej, Goffer. Vad snällt att du tar snorkelutrustningen till lägret. Fjäderflyg till er tjänst. Den här gången ska vi göra egna skräphögar. När jag säger, gör en hög med 5 burkar. Klickar du först på en hög med 3 burkar. Sen på en hög med 2 burkar. Så att det blir en hög med 5 burkar. Klicka på skräpet så flyttas det till Kalles båt. Jag är klar, Mimmi. Vi behöver en hög med 4 flaskor. 3 och 1 är lika med 4. Bra jobbat! Vi behöver en hög med 5 kartonger. 3 och 2 är lika med 5. Bravo! Du fick med dig alltihop. Vi behöver en hög med 2 kartonger. 1 och 1 är lika med 2. Bravo! Du fick med dig alltihop. Vi behöver en hög med 4 burkar. 3 och 1 är lika med 4. Bra jobbat! Vi behöver en hög med 2 kartonger. 1 och 1 är lika med 2. Hurra! Du hittade rätt tal. Tack! Bra gjort! Se vad mycket skräp vi har samlat ihop. Det är så lätt att sortera skräpet i återvinningslådorna. Bra! Nu har du lite solkräm. Bra! Det kan behövas. Det måste man smörja in sig med när man har badat. Toppen! Vilken cool kompass! Nu har du all utrustning du behöver. Tack snälla Kalle! Jag har haft jättekul! Fjäderflyg Flight 101! Klart för avgång! Tack för skjutsen! Ingen orsak! Hallå, Mimmi! Jag är så glad! Jag har just hittat en av sakerna som Palle hade gömt. Bra, Mimmi! Jag visste väl att du skulle klara det!